I följande avsnitt av Bettingtorsken står Jonathan Sagerfors för musik, producerar gör Daniel Svärd och Joakim Frey. Välkomna till Bettingtorsken nummer 26 har vi idag. Välkommen Jocke. Tack. Ja, lite dämpad. Nej då. Nej. Kom upp därifrån. Ja. Sitta på golvet. Ja, precis. Sluta. Ligga inte kvar i sängen. Nej. Mitt. Nu är det mitt på dagen och då jobbar man. Ja. Nej, idag som sagt är det nummer 26 av Bettingtorsken vi tuggar på. Och idag är ett speciellt avsnitt. Därför att idag så är det exakt ett halvår av avsnitt som har kommit ut. Det tycker jag är värt att... en spontan applåd faktiskt. Till oss själva och till alla som lyssnar och tycker att det här är bra. För att, annars hade det inte gått, va? Verkligen. Vi är bra. Ja, det får man nog säga. Vi håller ut. Nej, men det är absolut spännande. Det ska bli kul. Och sen när vi har varit, när vi kommit upp till ett år. Ja. Och kommer upp sen till 100 avsnitt. 100 år tror jag att vi säger. Det kommer inte orka. Men 100 avsnitt, ja. Det hade varit någonting faktiskt. Mm. Ja, det är kul att folk följer vår resa här från just spelberoende till spelfriheten här. Nu har vi hållit oss ifrån spel ett tag, ett bra tag, och håller på att tillfriskna, som man säger. Och det är skönt att folk följer med oss och ger oss feedback på att vi gör ett bra jobb och att de också delar, att människor delar sina historier till oss med. Det tycker jag är kul. Ja, verkligen. Det känns som att det har hänt ganska mycket för din del här sista tiden i livet. Vill du berätta lite? Det känns som att du har mycket på gång. Alltså? Du ligger liksom i startgroparna och du är på G. Jaha. Ja. Vart är du på väg någonstans? Okej, okay. Ja, var jag är på väg. Det var fan, det var intressant det här. Ja. Jag är... ja, jag är inte på väg någonstans, känner jag väl, eller? Du tackar för det. Ja, du tackar för det. Vad händer i livet, liksom? Ja, jag känner att jag är i en förändringsfas. Jag har tanke på att byta bransch, så att säga. Precis, det var lite det jag fiskade efter. Det var det du gjorde, ja. Ja. Så det är väl det som egentligen har hänt den sista tiden här. Väldigt oklart allting än så länge. Fortfarande. Ja. Vi får väl se lite här till jul kanske. Vad som händer. Men det har varit lite tankar och funderingar på att flytta ner till Malmö igen. Till familj och vänner. Mm. Men så tänkte jag om. Och så förstod jag att det är faktiskt jävligt skönt och kul här i Göteborg också. Så att, men den stora förändringen är väl att jag håller på att kolla andra jobbmöjligheter och så. Och kommer det bli att man byter riktning på det man har gjort de senaste 10-11 åren av sitt liv. Just det. Det tror jag är smart faktiskt. Mm. För att fortsätta utvecklas ju. Framförallt det. Och sen också tror jag att behålla ett speciellt lugn i sig själv. För att vid många tillfällen blir man ju väldigt stressad och... jobbar man som man gör eller har gjort de sista, eller de här åren då, så är du väldigt psykiskt påfrestande just med i den branschen man jobbar i. Och ja, så att det är väl egentligen det som händer just nu i mitt liv, tror jag. Ja. Kanske du har något nytt att berätta då ett par veckor efter jul där, i det avsnittet. Vilket det nu blir. Ja, exakt. Ja, det får vi se. Det är väl egentligen det, tror jag, som... Ja, hur själv då, Daniel? Du tuggar på i vanlig takt med... Stagnerat faktiskt. Ja, precis. Kommer varken fram eller bak. Men jag märker ju på det att du mår ju mycket bättre nu med att du valde att för ett antal veckor sedan tillbaka så valde ju... bort att gå in i säljbranschen igen och nu stanna kvar istället i det du gör nu då.
absolut ingenting. Nej, precis. Nej, men alltså jag... med lärare eller här, skol. Ja, men precis. Jag hänger lite på skolorna och försöker satsa på det. Vi får väl se vad som händer. Jag är ju inte utbildad eller sådär, utan jag är ju bara en naturbegåvning i det jag gör då. Nej, jag skojar. Nej, men det är inte skoj. För då... ofta är det så här att bestämmer man sig för någonting så kan man fan göra det. Man behöver inte en utbildning för vissa saker. Men vissa saker behöver man ju då en utbildning eller licens för. Mm. För att man kan ju inte göra en hjärnoperation eller, nej, eller ingrepp kanske det heter. Precis. Jag har faktiskt en kollega på min skola som han är en helt skön kille som, men han har pratat med mig ett par gånger om att han håller på och opererar folk, alltså. Alltså jag vet inte riktigt vad, för en han, elev? Nej, en inte lärare, men han ingår i personalen. Han är en typ av vaktmästare eller liknande. En opererande vaktmästare? Ja, men alltså hans svenska är inte jättebra, alltså. Sådär. Så att jag har inte riktigt greppat vad han säger riktigt. Men han pratar mycket om operationer och hur han liksom håller på att flytta hjärtan hit och dit. Jag vet inte, det är mycket stökigt. Jag måste ta reda på det. Jag återkommer igen. Det här är cliffhanger, ja, alltså. Ja, det är väldigt spännande faktiskt. Men, men jag vill säga en annan grej alltså om det här med... nu när vi har hållit på i... Det känns som att sista tiden, alltså typ den här tiden vi har... poddat eller ja, sen vi slutade spela egentligen, så har det hänt väldigt mycket i spelbranschen. Det känns som att vi är i en väldigt spännande tid i det här communityt liksom. Mm. Och det beror ju självklart, alltså känslan är ju självklart så därför att man är lite mer på tårna och följer med vad som händer på Twitter kanske, och man läser lite, man är mer uppmärksam. Så att man kanske luras lite av det, men jag tror ändå att det händer ganska mycket mer, alltså sista halvåret så har det hänt ganska mycket mer än föregående halvår. Alltså exempelvis med lagen har slagits fast, socialtjänstlagen. Det håller på att kalla fakta granskar. Det pratas om det här på ett annat sätt liksom. Jag tror nu det som hänt från det att vi har hållit på med podcasten nu och fram till nu då, så tror jag nu det har hänt så pass mycket mer än vad det har gjort kanske de senaste 10 åren kanske till och med. Om man ska vara ännu fräckare. Mm. Och det är för att alla som engagerar sig i frågan är, gör ett väldigt, väldigt bra jobb. Mm. Men det som du säger, att det har skrivits in i socialtjänstlagen, det är ju ett jättearbete som många människor har engagerat sig i för att det ska komma in. Mm. Och sen då, som du säger, all annan uppmärksamhet som det får. Det har öppnats en ny förening också i Hässleholm, där folket nere i Malmö engagerar sig, Madeleine Tygel bland annat, som vi har träffat. Det öppnas upp lite överallt och det kommer flera olika vad ska man säga, instanser där man kan få hjälp nu också. Mm. Det har jag märkt och kollat upp. Facebook har ju, finns ju jättemycket där folk startar upp liksom olika grupper och, men sen också att det finns olika fler som har självhjälpsgrupper och sånt där som man inte kanske visste så mycket om innan i andra städer. Jag vet inte exakt vad det heter nu, men det finns en sån här. Ja, det finns ju olika i alla fall. Mm. Och det är bra. Ja. Men just det här, för min del, om jag går tillbaka till vad som är. Ja. Jag tycker det är ju väldigt kul och jag tycker det är väldigt roligt att jobba som vi gör med detta. För det blir ju ett form av jobb, fast det är på hobbybasis så att säga. Mm. Och jag har ju tänkt att man skulle kanske engagera sig mer i detta och hitta någon form av anställning. Så vet ni någon där ute som söker en person som jag, så bara hör av er. Ja. Mm. Gör det. Det är, öppen... det är ett kap. Ja, precis. Du kräver ju nästan ingen lön, har du berättat för mig. 7-8 tusen i varannan månad vill du ha bara. Ja, 70-80 tusen. Alltså. Ja, ja, precis. Billig arbetskraft. Ja, precis. Jag jobbar hela tiden. Så, så öppen ansökan här nu. Ja, men det är skitbra. Ja. Faktiskt. Men du, vi har ju... julklappsinsamlingen, det börjar fler och fler börjar engagera sig där, så det är bra, fortsätt engagera er, sprid eventet bland era vänner på Facebook eller på andra sätt så att de kan komma i kontakt och engagera sig precis som vi gör i den här julklappsinsamlingen som vi har på vår Facebook-sida. Mm, vi pratade lite om det i förra avsnittet, så man kan gå tillbaka och lyssna om man har glömt, eller som du sa, kolla Facebook. Vi kommer ju påminna här ända fram till den 17 december. Vi kommer tjata hål i huvudet på er. Ja.
Ska vi snacka lite om gästen? Självklart. Vi har ju en gäst idag igen. Mm. Och den här gången är det en... Vi kan ju säga som så här, innan du berättar vem det är. Så är det här ju en motsvarighet av föregående veckas gäst Gustav Hofstedt. Fast nu då en variant som representerar spelbranschen i Sverige. Just det. Det var ungefär det jag hade tänkt säga. Jaha. Om du hade låtit mig prata då. Men ja, nej, det är helt rätt. Jag ska inte säga något mer. Nu har ni fattat vem det är. Nej, kanske inte. Nej. Hon heter Jenny Nilsson. Ja. Hon är alltså, nu vet inte jag faktiskt hennes roll. Hon är vd. Ja, vd till och med. Ja, det var inte dåligt. Nej. Vd. Jo, men just det. Ja, och det är alltså då spelbranschens riksorganisation. Mm. Och hon representerar ju bland annat så som Svenska Spel och ATG och Postkodlotteriet och så. De som verkar i Sverige då. Just det. Mm. Bra, men vill du säga något annat? Nej, bra trevligt samtal, så det kommer han nu då. Ja, kör vi Jenny Nilsson i Bettingtorsken. Tjena. Hej, välkommen Jenny. Tjena, hej. Hej, hej Daniel. Hej. Hur står det till med er? Med mig är det jättebra. Alltid gästen först. Alltid gästen först. Ja, bra, tack. Här också. Ja. Mm. Ja, härligt att höra. Jenny Nilsson från, är det Nilsson eller Nilsson? För det är med ett sätta, det är lite spexigt. Ja, det är så spexigt. Nej, men det uttalas som vanligt Nilsson. Nilsson, okej. Men det uttalas med ett sätta. Det är aldrig två, varför är det inte två? Kan du svara på det kanske? Alltså om du heter Nilsson med S är det alltid nästan två. Men det finns ju en del som kör Z. Men då är det ett. Ja, då är det bara ett, jag har inte tänkt på det. Alltså jag hette ju, när jag föddes och innan jag gifte mig så hette jag Larsson. Så jag tänkte så här: jag ska gifta mig med ett snyggt efternamn. Och så träffar jag Nilsson. Men han hade i alla fall Z. Och sen jag har inte frågat satt det mer. Okej. Men du, vem är du annars? Jag är en Stockholmstjej som är 45 år. Lika bra att säga, för nu brukar jag fråga ålder. Så jag outar det direkt. Jag har två barn som är 8 och 13 år. Mm. Och en man. I grunden så är jag marknadsekonom. Jag jobbar med marknadsföring och kommunikation. Från början var jag många år i IT och... teknik, telekombranschen. Mm. Jobbade på en kommunikationsbyrå under många år. Och sen har jag varit flera år också på Nova Media som driver Postkodlotteriet. Mm. Innan jag tog över då vd-skapet på Sper. Exakt, för det är där du jobbar idag. Ja, precis. Ja. Förutom jobb, vad har du för intressen och hobby och så? Jag är ju ett vintage-freak. Okay. jag älskar att handla vintage-kläder. Klänningar och kjolar och gamla tantkläder helt gamla enkelt. Det är mitt signum. Så jag har sagt att jag kan ha samma stil hela vägen in i kaklet. För jag har tantklänningarna på mig redan nu. Men jag gillar din tröja måste jag säga. Ja, det är en tantblus. En vintage-blus från kanske 60-talet. Ja. Så jag gillar... 60, 70, 80-talskläder. Men så det är vintage du har nu på det? Mm. Men det ser ju ganska modernt ut. Ja, men det måste ju vara modernt. Det går i cykler. Ja, det gör det. Ja, det är det. Har man tålamod bara så blir man modern. Förr ja, men... Det är bra. Ja. Ja, du sa att du var en Stockholmstjej, men nu bor du i Göteborg då, eller? Nej, i natt bor jag i Göteborg. I natt? Mm, jag är ju här för erans skull. Jaha. Mm. Ja, och så några andra möten. Men jag, nej, så att jag bor i Stockholm. Det lät bättre när hon sa för du skulle inte ha lagt till det där. Nej, fast skoj. Nej, för era skull. Det var väl, ja, just det. Men hade det varit så hade vi svimmat, tror jag, av chock. Förtjusning också. Ja, du var här bara men det var faktiskt så här, jag bokade först mer. Ja. Och sen så när jag ändå visste att jag skulle vara här så bokade jag på lite andra möten. Det är vi som har haft kontakt, så det är därför Daniel är lite smart. Men så är det. Nej, men så att jag kommer från Stockholm och jag har egentligen
alltid bott i Stockholm. Eller jag har inte bott någon annanstans i Sverige i alla fall. Verkligen dum fråga, för att det är väl nästan en dödssynd som stockholmare att flytta till Göteborg, va? Det gör man bara inte, om det inte händer något konstigt. Nej, men det tror jag inte. Det där är nog en gammal myt. Är det så verkligen? Ja, som finns här. Mm. Ja. Jag bara, Nej men alltså jag Stockholm. Det är bara för att tänka på att vi ser i Göteborg, alltså vi flyttar till Stockholm, det är liksom nej men det är nog vanligt. Men jag upplever att Stockholm, jag har mycket familj och sånt där uppe och jag har varit mycket där och bott och så. Uh-huh. Jag bara upplever att för stockholmare så är Stockholm ofta i hela världen så där. Alltså, ja men så kan det nog vara. Mm. Men ja, men stockholmare gillar ju generellt göteborgare. Jaha. I min uppfattning. Okej. Okay. Men sen, så det kanske är så här också, om man bor i en stor stad så är det alltid svårare att flytta till en mindre stad. Mm. Och det är kanske är samma med bara flytta till Göteborg. Men, ja, men jag menar, människor rör sig ju och pluggar mycket runt om i landet. Och, en del hamnar säkert i Göteborg sen efter plugget också. Ja. Det är farligt att generalisera sådär, Daniel. Det ska man alltid. Det ska man alltid. Men jag har en fråga om Nova Media. Faktiskt. Ja. Bara, det här har inte jättemycket med dagens ämne att göra. Men var du med och eller hade du något finger med i spelet i den här kampanjen ni hade tillsammans med Intersport när ni sålde prenumerationer i Intersportbutiker för kanske, kan det vara 3 år sedan eller 4 år sedan? Ja, just det, utanför. Man fick ett, ja, både utanför och i vissa fall inom butikerna. Det. Man fick ett presentkort på 500 spänn tror jag, om man tog en prenumeration som var värd här, runt 300 och sånt. Daniel jobbade med det där. Vad bra affär för kunderna. Eller alltså jag jobbade ju på Nova Media under den här tiden, men jag var själv inte så delaktig i, eller jag var inte alls tänkte delaktig i. Tänkte du nämnde marknadsföring och sådär så kanske du var. Ja, men, ja precis, jag är ju marknadsförare och kommunikatör i grunden, men när jag jobbade på Nova Media, Postkodlotteri, så jobbade jag faktiskt egentligen inte alls med marknadsföring. Nej, okay. Kommunikation jobbar jag med på vissa sätt, men inte med marknadsföringen. Ja, jag halkade in på den kampanjen som sagt. Men, sålde du några då? Ja, massvis. Men det var ju en konstig kampanj. Han försökte sälja till mig också. Ja. Men jag var cynisk. Jag förstod att det var något på gång. Nej, men det var ju det här, många kunder trodde ju inte på det just för att det var så där märkligt. För att det var verkligen ja, prenumerationen tror jag var värd 280 spänn. Ja, just det. Och så fick du en 500 i handen. Mm. Och så här, men vad är det? Var misstänksamma liksom. Ja. Men jo då, det gick ju bra. Det var ju en tidsbestämd, vad säger man? Kampanj. Ja, just det. Du var tvungen att vara med. Alltså, projekt. Projekt, ja. Så det fanns ett färdigt slutdatum när vi började så här på typ 2 månader. Mm. Men jo då, det var väl kul. Mm. Ja. Nej, men det är väl det som, man vill ju att ändå de som köper ett spel ska göra det för spelets skull. Mm. För att det är så kul. Mm. Så att man... Det var nog inte ibland jättemånga om jag ska... Nej, men ibland så är det ju... Det är kreativt att göra sådana kampanjer. Men det kan ju också slå fel då om man märker att man inte går med. För jag vet inte hur det var i det här fallet. Mm. Men det, så kan det ju bli om det känns så här att det här är för bra för att vara sant. Ja. Och det här går jag med för att jag vill ha något annat. Men om vi återgår lite till ämnet här idag. Ja. Det handlar om spel i alla fall. Ja, det är det. Det är sant. Det är sant. Men du är ju vd för spel. Ja, ja. Precis. Vad gör du där? Eller vad är spel för de som inte vet? Ja, men spel har ju funnits egentligen i 15 år. Och var från början då, eller från början under 15 år så var det ett etiskt råd. Och det var egentligen branschens aktörer som gick ihop, och från början så var det nog mer att man satt liksom så här runt ett bord och drack kaffe och bara pratade om marknadsföringen. Mm. Hur ska vi kunna ta större ansvar för våra marknadsföring och jobba mer etiskt? Och det kom nog ur att det hade varit diskussioner kring vissa spel och viss marknadsföring. Mm. Och då träffades man regelbundet och började sätta upp gemensamma regler. Och sen så sakta men säkert så formaliserade man det här till ett etiskt råd. Och sen så petade man in lite pengar. Och sen så till slut kunde man sysselsätta en person i det här etiska rådet. Mm. Och man utvecklade och tog fram riktlinjer för både marknadsföring och spelansvar. Och började granska sig själv också. Mm. Så det har tuffat liksom på i många år. Men sen kände man... Jag tror att det var precis men förra hösten. Mm. Att dels så hade man ju en dialog med och slå ihop sig med BOS.
alltså den andra branschorganisationen som finns i Sverige. Mm. Men när det inte gick hela vägen så bestämde Spear ändå att nej, men vi vill ta ett större branschansvar nu, så att vi vill utveckla det här lilla etiska rådet till en bredare branschorganisation och jobba med många fler frågor. Så när man klubbade igenom det i våras, då blev jag också anställd då som vd. Okej. Okay. Vem är anslutna till? Medlemmarna är då alla som har egentligen tillstånd att bedriva spel i Sverige eller från svenska staten. Och det är ju Svenska Spel, ATG, Postkodlotteriet, Miljonlotteriet, Kombispel och så vidare. Det är 9 stycken totalt. Okej. Okay. Och det vi gjorde också i våras när vi blev branschorganisation, för det vi har sagt så här, att vi ska jobba med hela branschen och vi ska ageras verkligen utifrån konsumentens bästa och ta ansvar för hela branschen. Och då behöver vi ju samarbeta med många fler aktörer, eftersom vi vet att det är många fler aktörer som sysslar med spel än de här 9 organisationerna. Och då öppnar vi också upp för att man kan bli stödmedlem. För att vara medlem så måste du ha tillstånd i Sverige, men för att kunna ansluta dig till Spear så kan du bli stödmedlem. Och det har ju PAF då valt att bli. Så ser det ut. Bra PAF. Ja. Vad står Spear för? Kan vi bara redogöra för det? Spelbranschens riksorganisation. Just det. Tack så mycket. Och förut så stod det för spelbranschens etiska råd, så att vi behöll samma förkortning. Totalt förvirrat, så att vi har gått från Spear till Spear. Det tycker jag är väldigt roligt. Det är så Ollevi. Det nya Ollevi heter gamla Ollevi. Alltså fotbollsarena. Det är ganska spännande. Så nya Ollevi heter gamla Ollevi. Ja, egentligen heter den som byggdes senast då, den lilla, heter egentligen nya gamla Ollevi. Det är officiella namnet. Aha. Och den andra heter bara Nya Ullevi. Fast man kallar det... Heter det Nya Gamla Ullevi? Ja. Men det står bara Gamla Ullevi? Ja, det står det. Ja. Men det är för att den riktigt gamla, den låg ju på samma plats. Man rev den. Okay. Det var ju sjukt. Det var ju någon gubbe som fick några otroliga summor för att hans briljanta hjärna skulle komma på ett spexigt namn till den här arenan. Och så tog det några veckor och så blev han miljonär och sen så kom han fram till Nya Gamla Ullevi. Men det är Göteborgs. Det är Göteborgs verkligen. Roliga. Ja, så kan det vara. Jag tänkte bara höra bara som generellt. Har du själv någon personlig relation till just spelberoende? Alltså har du själv spelberoende och har en anhörig som... Nej, men däremot så har jag vuxit upp med en pappa som har alkoholberoende. Han är nykter alkoholist idag sedan 25 år tillbaka, men under hela min uppväxt så drack han. Okay. Så att jag är ju medberoende och vuxet barn kallade man det på den tiden. Okay. Så att jag har ju gått i 12-stegsprogram och suttit i sådana möten som ni gör, fast pratat om alkohol då. Okay. För det har påverkat mitt liv. Och jag, när jag började jobba på Nova Media Postkodlotteriet så hade jag faktiskt inte kopplat ihop spelberoende och alkoholmissbruk. Att det är så lika i sitt uttryck och hur det påverkar en familj eller personer. Att det är liksom många saker som är väldigt lika. När det klickade till mig efter ett tag så jag bara, men gud, det här är ju precis... Det är ju samma sak. Och då insåg jag så här, det är väldigt bra för mig att ha liksom kommit från den bakgrunden. För att jag förstår nog bättre vad vi sysslar med och pratar om då. Mm. Det är väldigt viktigt att... Det är en bra fråga, Jocke. Tack. Det är viktigt, tycker jag, att det kommer fram. Därför att när man kanske läser på Twitter eller vad det kan vara om till exempel dig, så blir det en helt annan tyngd i det du säger. När man vet att du har en erfarenhet, alltså personlighet. Ja, och så är det ju med allting. Att det är, och det är väl enda fördelen med att bli äldre. Att man har varit med om, liksom, för varje år så är man ju med om någonting nytt. Och det, livet lär en. Och det gör också, tycker jag, att man blir mer ödmjuk. Och jag hade ju en jävla skituppväxt, verkligen. Otroligt jobbig. Och jag hatar mitt liv då, jag hatar min pappa. Men nu i efterhand så kan jag ju vara tacksam över det ändå. För jag tycker att det har utvecklat mig som person otroligt mycket. Och just det,
kanske gjort mig ödmjuk inför andra människor på ett annat sätt. Att inte döma någon, för du vet aldrig vad som gömmer sig. Det där pratade vi om häromdagen, att vad man får av att ha gått igenom ett eller att gå igenom ett beroende. Och jag tror att jag sa att jag, alltså inte riktigt, om jag hade fått välja nu så hade jag nog ändå valt att vara utan det. Men det har ju fört med sig väldigt mycket positivt. Man har blivit klokare. Och kanske ännu längre fram i livet också. Ja. Allt faller ju inte alltid på plats direkt, utan det kan ju vara senare man ser så här. Ja, den där jobbiga händelsen, det var nog tur att jag har varit med om den. För då hanterar jag det som händer nu på ett helt annat sätt än jag hade gjort då. Jo, så är det verkligen. Men jag vet inte, för att annat, jag tyckte också, vad är din syn själv, alltså på just spelberoende, spelmissbruk? Alltså, vad är din, när du hör ordet, vad tänker du då liksom? Komplex fråga kanske, men, ja, men det är det ju. För det är ju det den här podden handlar om, det är ju liksom spelberoende. Nej, men jag tänker ju på att det är såklart att man inte vill att någon ska hamna i risken ens. Och att spelbranschen har ett väldigt stort ansvar där. Från att man utvecklar sina produkter till hur man jobbar med sina, eller kommunicerar med sina spelare under tiden. Till vad man gör liksom när man ser att det ändå har gått för långt. Men det är ju... Ja, men det är såklart det är mycket, många tragiska människoöden när man bara hör ordet. All right. Det händer ju mycket i spelvärlden med nya lagar och regler och debatter om reklam och hit och dit. Vad är den liksom hetaste pucken hos er just nu? Vad är det ni jobbar mest med? Ja, det är väl många heta puckar kanske och har varit i många år med spelutredningen och hur ska det bli och vad tycker vi och tänker och så. Men en fråga som vi har tagit fasta på och som jag lyfter väldigt mycket, det är ju anseendet i branschen. För att jag tycker att ett anseende sammanfattar så himla väl, men det är väldigt abstrakt med ett anseende, men det sammanfattar egentligen vad man står som bransch och vilket betyg man får. Och det är väldigt mycket nu som pekar på att vi har mycket att göra. Att vi pratade precis innan vi satte igång micken här om att det är allt färre som spelar, men de som spelar för mycket mer. Och det är kanske en trend som man inte vill se fortsätta. Vi vet också att de som är negativt inställda till spel blir många fler för varje år. Och jag tittar på någon hållbarhetsmätning, jag har ju pratat om det här i olika sammanhang, men, och där ligger våran bransch absolut sist. Man tycker att vi är dåliga på att jobba hållbart. Så att det är väldigt mycket som pekar på att men det här är en bransch som har mycket att göra. Så att det tycker jag någonstans är... Vad tror du det beror på att det är så? Liksom, just med hållbarheten och allt, att det är så lågt betyg liksom, och att folk är riktigt trötta liksom, på... Jag tror att det är väldigt många olika anledningar. Men just för att det här är fina romantisering av just spel, att det ska vara en familje, alltså att spela lag om att man liksom kan göra det med familjen och allt. Det har ju, ja, men som sagt, trenden är att spelen inte går ju ner, men själva de som har problem med spelen, det ökar ju istället. Så att det blir så här, för jag kan tänka mig att målsättningen är att se till så att folk spelar med till rimlig nivå och att det ska liksom vara kul att spela, tänker jag. Men hur ställer du dig till just att... Eller vad beror det på, tror du? Nej, jag förstår inte frågan riktigt. Nej, men vad... Sorry. Ja, men just med hållbarhet. Alltså, när man var yngre så kanske man spelade... Eller så var det som familj med tradition kanske man spelade bingolotto ihop. Det är ju inte så många... Jag vet inte hur deras statistik ser ut, men jag antar att det inte är lika många som spelar bingolotto längre som de gjorde kanske förr i tiden. Och liksom den här... sammanhållning i spel och har och då tänker du att det hänger ihop med hållbarhet och att man inte tycker att det är hållbart på samma sätt. Men jag tror du menar kanske att förr kanske det var mer en mysig familjegrej att spela. Nu är det lite hårdare på något vis, miljön och alltså ryktet. Fast inte bara. Men det är mindre, alltså det är mindre som spelar liksom. Ja, fast det är ju fortfarande väldigt många som liksom köper spelande för underhållning och köper lotter och som, med familj eller utan familj, liksom med vänner. Men jag tror att nej, men anseendet generellt, om det var din första fråga där, vad det beror på att liksom, eller varför trenden går ner på så många håll, så är det nog
ja, men mycket olika. Dels så, ja, men anseende handlar ju om så här, om man håller vad man lovar och om man uppfattas som att man är långsiktig, att man får valuta för pengarna, om man uppfattas som trovärdig. Det är ju många sådana frågor, och då det är väl så här, ja, men allt det där har vi väl inte levt upp till då. Och det handlar väl om, ja, men från reklamen till att man kanske har läst och förstår mer kring riskerna i spel och läst i media och hur branschen framställs i media och hur vi också har tjafsats i branschen och vi har lagstiftning som inte fungerar. Och det, jag tror att liksom alla de här delarna, om man lägger det totalt sett, så pekar det här åt det hållet då, som vi ser. Ja, men det är fair. Bra svar. Jag är inne på det med reklam, för jag tror personligen att mycket av det beror på att det har varit alldeles för mycket reklam liksom. Och det har gjort det att folk tröttnar liksom, tror jag, och gör att det är därför det går neråt. Ja. Så, det är min teori. Bra. Ja. Ja, men jag tror att det är en del, jag tror att det är en alldeles för enkel sanning, om man liksom, för det, en del säger det, att det, ja, men det är bara reklamen, eller det är bara att vi inte har en fungerande lagstiftning, men jag tror inte att det är så enkelt. Jag tror att det är alla de här delarna, matchfixning, liksom allt som det, där det är problem och negativt kring spelbranschen, det är klart att alla de bitarna gör ju att förtroendet är dåligt eller sjunker. Vad ska spelbolagen göra, tycker du, för att ja, kanske få tillbaka förtroende, men också att vad borde de göra, tycker du? Vad vill du se för spelmarknad? Liksom? Ja, men jag tror faktiskt att det kan vara en väldigt styrka att ha en branschorganisation, eller två, eller hur många som än finns, men att man tillsammans på något sätt tar grepp om hela branschen och inte bara kör utifrån enskilda spelbolag, för det har ju uppenbarligen inte fungerat hittills, utan att någonstans så måste vi liksom samla ihop oss och ta gemensam väg framåt. Så det, jag tror att det är en del vi kan göra, att liksom ansluta oss tillsammans på något sätt, i någon form. Men sen är det ju, jag tänker hela den här omsorgsplikten som ligger i förslaget nu med nya lagstiftningen, jag vet inte om ni har koll på den, men idén där, hur man ska både, ja, men titta på riskfyllt spel och ja, men tracka sina spelare och rapportera in och följa upp tillsammans med myndigheten och sitt eget bolag, såklart. Om vi blir duktigare där allihopa och lär av varandra och samarbeta för att verkligen komma till resultat, så tror jag att det är någonting man kan göra. Så reklamen är ju, det är ju jättesvårt, för det är ju klart att inget spelbolag kommer backa och vilja säga så här, men jag behöver inte göra reklam den här månaden. Och där är det ju, visst, när vi har en lagstiftning så kommer vi säkert se en viss förändring där. Men det är ju också media som måste fundera över hur bra det är för deras egna varumärken. När det bara blir ett stort brus. Nu när vi fortfarande är inne på reklam, nu kommer min fråga igen här. Men vad tycker du själv om offentliga personer som är ambassadörer och gör reklam åt spelbolag? Jag vet inte, hörde man min skånska? Det känns som att jag inte själv... jag ska bara rätta till halsen. Man hör aldrig vad du säger. Nej, jag känner att jag svamlar lite där. Vad tycker du om offentliga personer som är ambassadörer och gör reklam åt spelbolag? Jag tänker att det kanske är... Ja, men det är ju deras eget beslut och deras eget val. Nu pratar man ju om nya... eller i nya lagen så står det ju också att man ska ju inte... Eller är det ligger det i befintlig lag nu i marknadsföringen? Eller? Ja, men att man i alla fall inte får använda kändisar för att liksom framställa det som att de har blivit kända på, liksom, tack vare då att de har spelat. Ja, så får de heller inte uppmuntra direkt till att spela, tror jag. Är det inte så? Att jag som jag vill och spela här eller så. Nej, det står inte. Nej, men det är att du inte får använda... Ja. Du får inte använda... Bli medlem och sånt. Det är ändå en uppmuntran. Förlåt. Nej, det var jag som avbröt. Nej, men att du inte ska kunna... Du ska inte säga så här att jag har blivit framgångsrik och känd tack vare spel. Utan, ja, okay. Men det är en sak. Annars så kan du ju som känd person stå bakom ett varumärke om du känner för det. Däremot så tror jag väl kanske inte alltid
att alla vet vad liksom, baksidan av det liksom. Nej, eller så vet de det och tycker att det är att, ja, vi försöker, att det, vi försöker jobba med att få hit de gästerna, av de här gästerna, för det är ju en intressant fråga liksom, hur man tänker liksom, och, om ens den tanken har slagit. Jag vet ju en hel del andra offentliga personer som har varit, bland annat Magnus Bettner som var med, han har tagit avstånd helt för reklam och så här, men just det. Men sen så finns det ju andra offentliga personer som har valt att inte göra reklam för spel. Mm. På grund av att ja, de vet ju om baksidan så att säga. Ja. Och det... Men som marknadsförare så vet du ju liksom att det är kända personer säljer ju... Ja, de har ju förebildsexempel. Eller det är ju, liksom, det är ju ett, ett effektivt medel att använda kända personer som peers på något sätt. Så det är ju... Men det, ja, men det är en, det är någonting som man... inte man, alltså, men i alla fall jag och du och kanske du också många andra tänker på just, alltså det är ett stort problem, det är en stor snackis kan man säga i våran värld eller så, kändisar som gör reklam. För det har ju egentligen alltid funnits, tänker jag, alltså kända personer kopplat till varumärken och men just spel, spel också. Då, men i alla fall när det här fenomenet accelererade eller sådär, då tänkte jag att det började med, eller att, att det berodde på girighet och så. Men jag lutar mer och mer åt att okunskap liksom, att de inte fattar vad de gör. För jag läste, jag ska snart avsluta, jag känner att det kan bli långt här, men jag ska hålla det kort. Jag läste en intervju med Patrik Ekwall, han kör ju där han lite grann ställdes till svars för det här. Och då svarade han med att ja, men det är ingen som tycker att man ska lägga ner ICA för att man kan köpa cigaretter där och man kan dö av cigaretter. Och när man säger något sånt korkat liksom, då tänker man att de har verkligen inte koll. Liksom. Så jag tror det handlar om att vi måste utbilda och vi måste synas och höras och berätta vad, om baksidorna. Liksom. Förhoppningsvis, man får ju hoppas att det är att, inte, att de inte vet om alla baksidor men ändå gör det. Då är det ju nästan... ondska, liksom. Men då tänker ni att kända personer ändå driver säljet mer än om man skulle ha en okänd person där? Ja, ja. Det, alltså, det är ju förebildsexempel. Det finns ju jättemånga personer som är offentliga som har ett stort förebild, alltså en förebild för unga framförallt, som pratar vi om det. Vi äldre har ju en kanske bättre förståelse och en bättre konsekvenstänk och förstår ju varför folk gör saker och ting. Men yngre personer har ju då en att man är förebild, från, man ser upp till en person och så, den personen gör det, kan jag också göra det. Eller så. Jag vill också, men om det är yngre personer kan jag förstå kanske att man verkligen vill ta. Ja, för det är ofta de yngre som dras in i problematiken som inte har riktigt som inte riktigt har koll på liksom baksidorna på det sättet. För annars så är det väl generellt liksom innehållet i reklam och marknadsföring man måste titta på så att det är etiskt och schysst. Och det kanske inte, det kanske kan vara jätteschysst fast det är en kändis. Men en annan reklam med en okänd person kan ju vara mycket värre. Så att det är ju, det går inte heller att generalisera och bara säga att bara för att det är kändisar i reklam så är det automatiskt dåligt, tycker jag. Vad det du menade med säljet? Att det är, du sa så här, det blir det i säljet, vad du sa om det där? Att det, menar du att det, säljer mer, typ värre att en kändis gör reklam än att en icke-kändis? Jaha, nej, det... Nej. Eller för är det reklam? Ja, Nej, men värre, det är väl mer varför jag ställer frågan. Och just för att du står ju bakom många som, företag, eller medlemmar då, som gör mycket reklam och så här. Ja, men precis. Och det är ju... därför är det väldigt aktuell fråga, tycker jag, av att just offentliga personer, så jag har mer ansvar i form av att de är förebilder. Och de har kanske då 100, 200, 300 000 följare. Och då är det viktigt att man ändå förstår vad man gör reklam för då, som offentlig person. Ja, men det ska man ju alltid göra oavsett vad, om det är... Men såklart så är det. Vilket varumärke du förknippar dig med, så måste du ju veta. Men just så att det kan leda, det där är enligt statistik många som faller till missbruk och missbrukar spel. Så är det också viktigt att man har en förståelse för vad man... Ja, men just det här med reklam och att då, ja, men kom med, jag som jag var med i communityn, spelade hos där att man ändå det var bra fråga, vad du tyckte om det, men jag fick ett bra svar. Jag tyckte det var bra. Det är inte så lätt att bara säga så här, nej, men det är jättedåligt eller det är jättebra, det är ju en marknadsfunktion liksom, kraft också som man använder och för att kunna sälja, och där använder man ju andra knep också. Då är det snarare liksom så här, vad är okej när det gäller marknadsföring och spel. Och vad är etiskt och inte etiskt. Och jag tror att det är liksom det största
det största som slår idag, det är ju nog mängden reklam som är irriterande och liksom för på, liksom det blir påträngande i sig. Mm. Yeah. Ja, nej, jag tycker att det är moraliskt förkastligt ja. Faktiskt att det finns, att det tillåts överhuvudtaget. Men sen så håller jag också med dig, Jocke, att man får ju tänka på faktiskt sig som, ja men nu är det ju Sara Sjöström till exempel. Hur många ser inte upp till henne, liksom unga simmare eller kanske idrotts tjejer och killar överhuvudtaget. Det tycker jag inte är bra. Nej, men marknadsföring kommer alltid finnas, reklam kommer alltid finnas i, oavsett vad det är för bransch och vad det är för produkt. Ja, men det är ändå skillnad att göra reklam. Man kan välja vad man vill göra. Alltså, jag är med för de offentliga personerna, tycker att det är liksom, man får ha en liten... tänka lite liksom. Ja, men det är väl upp till, ja men man får ha sin egen moraliska kompass där och se vad man vad man tycker att den stannar eller. Nu ska jag säga, nu har jag en jobbig fråga till så jag vill ställa till dig. Superbusig. Ja, jag tyckte höra, alltså just för att Kombilotteriet är ju medlem. Mm. Mm. Och det är ju ett politiskt parti som driver. Ja, precis, den, som oss. Ja, som är ägare. Som är ägare, exakt. Vad tycker du om att våra politiska partier bedriver lotteri? Är inte det också... Jag ska vi ta eller extra... Den pratade ni om i förra podden. Ja, vi pratade till och med två. Aha, okay. Ja, vi har nu pratat ganska mycket om det här. Ja. Nej, men jag tänker så här att... vi har ju en lagstiftning idag som man någonstans har tagit fram för att man... där man har gjort från början en bedömning. Vem ska få bedriva spel i Sverige? Mm. Och då tyckte man så här, ja men statligt kontrollerade bolag och civilsamhället, eller ideell sektor. Och ideell sektor, civilsamhället, där ingår ju faktiskt politiska partier och olika organisationer, olika intresseorganisationer som driver högt och lågt olika frågor. Mm. Så att det är ju liksom där man har... Det är ju så man har grundat lagen en gång i tiden och bestämt att ja, men genom spel och lotterier ska vi kunna liksom, bidra med pengar till ungdomsverksamhet. Mm. Så utifrån det så det är ju tillåtet. Ja, för jag tänker mig att det motsägelsefullt framförallt att nu har ju skrivit in lagen, socialtjänstlagen, att det är alltså just spelberoende då. Att det då klassificerar sig som ett, eller likställs då som ett problem precis som alkohol och droger och så. Och att de ändå bedriver den, alltså att de bedriver lotteri, tänker jag. Ja, att det liksom... skapar problem. Ja, men att det är, de har ju själv skrivit in i lagen att det är ett problem, men, och sen så. Ja, jag vet inte jag om jag kan bedöma det specifikt utifrån fråga. Om det är parti eller inte. Nej, men däremot så är det ju det är också bra att driva spel och lotterier utifrån kontrollerade former. För att motsatsen då förbjuda allting eller förbjuda all reklam och stoppa allting. Nej, men det är ju inte liksom en väg framåt. Så att det... Men det är just det där kontrollerade former, för att när du ställer frågan så det som framförallt var grejen där var just att det var ganska okontrollerade former. Typ på faktura till redan skuldtyngda människor, till uppenbart spelberoende människor, liksom att de fortsätter att... trycka ut sina lotter. Ja, men det, okay, men det var en annan fråga då, om det här med spelet på faktura. Ja, eller det, det är ju samma. Det var ju det här. Det var ju den sossarna. Det var den frågan. Det har gjort, men jag tror de har gjort en förändring där, läste jag senast. Att de, det får vi Nej, men då, det är klart att ingen vill att någon ska drabbas liksom av sitt spelande på något sätt. Mm. Så absolut, det måste man ju ta ansvar för. Nej, precis, men förbjuda kan man ju inte göra. Det jag tycker inte att spel ska förbjudas på samma sätt som att cigaretter. Nej, jag tror inte det skulle vara liksom en bra lösning. Måste ju liksom, nej. Ja. För det är ju väldigt många som ändå har roligt med spel också. Och liksom har... Ja, men någon liten glänta fram till, eller glänta till sin dröm. Att kunna köpa en påskolott eller skrapa eller... Det finns jättemånga normala människor som spelar lagarna. Exakt. Liv. Exakt. Alla är inte som oss. Nej. Så är det. Det är sant. Nej, men jag tror att det som behövs, det är ju att prata om problemet och informera. Mm. Och där är det ju, tillbaks då till min uppväxt, när min pappa drack, han blev nykter 91.
vi pratade, vår familj, vi pratade aldrig om vårt, liksom, vår stora familjehemlighet med någon. För det var, man pratade inte om alkohol. Och det var, alkisar var de som satt på bänken och som inte hade jobb. Det fanns inte liksom i en vanlig familj. Trodde ju vi, eller trodde jag. Och när min pappa då blev nykter och jag gick... och jag blev mer öppen och gick ut och pratade, så var det ju väldigt många som ja, men inte förstod vad jag pratade om. Din pappa kan väl inte vara alkoholist, han har ju ett jobb och han är ju vanlig och normal. Och idag är vi inte alls där. Pratar man om liksom, min pappa är alkoholist idag, en nykter alkoholist. Ja, ja, men gud, jag är min morfar drack och jag känner en och det är så bra. Alltså det är inte... Det är mycket, mycket mer kunskap i samhället idag, i min bedömning. Och jag tror att spel, det är dit vi måste komma. Och då är ju, ja men eran podd är ju, det är ju en superbra kanal. Att bara prata och inte skämmas. Försöka vara liksom modöppen. Ja, vi försöker hålla det öppet så att alla ska få vara med och kunna bidra liksom, på olika sätt. Med olika infallsvinklar. Så det är viktigt också, för vår del, det är ju jag. Terapi också. Ja, och det är ju det är väldigt skönt att prata om det man har varit med om när man är redo för det. Vi måste ganska snart i alla fall börja kika på avrundningen. Tyvärr, det går ju sanslöst fort. Men jag tänkte bara, för jag hade en känsla av att du kanske ville, är det någonting du tycker att vi har missat just som vi borde prata om när du är här? Vi kan väl säga det att vi har en sanslöst ambitiös gäst idag som har med sig faktiskt förskrivet material. Det är första gången. Jag har ju skrivit några frågor här också. Nej, men det är ju frågor som jag har hört när jag intervjuar andra. Så jag bara, om den där kommer, vad ska jag säga då? Du trodde att det skulle bli helt andra frågor än de du fick. Du fick ju inga sådana här färdigskrivna frågor. Vi har ju bara suttit här och... Jag skulle bara se om det var något alltså, som kommunikatör är man ju lite skadad. För då ska man ju alltid ha sina budskap med sig. Och så bara, tre saker du vill ha fram. Så det är ju så jag tänker. Har du fått fram de saker du känner du vill få fram? Ja, men det tycker jag. Men framförallt så ska det ju vara ett trevligt samtal. Men vi har snöat in ganska mycket idag på vissa ämnen, så därför är min känsla för att vi kanske inte har betat av så många enskilda ämnen. Så. Nej, vi har hängt kvar med vissa frågor lite längre, men det är väl bra. Men är det någonting som du vill få fram liksom, med din expertis som vi har liksom, glömt sådär, tycker du? Eller? Nej, men att jag ser ändå så här... spelbranschen fyller också ett syfte. Det kan man ju ibland i liksom era kanaler uppfatta att lägg ner skiten. Det har vi pratat om här nu också, men nej, alltså lägga ner, det tror jag inte man ska göra. Nej, alltså, nej, men jag ganska... raljerar lite nu. Men jag tänker att det är väldigt många, det pågår ett väldigt stort arbete och många spelbolag jobbar för att konsumenterna såklart ska må bra och för att det ska bli bättre, och man vet om att vi inte är bra liksom och är framme på alla delar. Men det pågår väldigt, väldigt mycket diskussioner och dialoger och arbeten och förbättringar som är liksom små steg, så går vi förhoppningsvis åt rätt håll. Det finns, alltså just när man pratar, för vi pratar mycket om just spelberoende och spelmissbruk liksom, för att vi kommer ju därifrån själv liksom. Men det är klart. Och så det blir det, men vi vill gärna förstå för liksom det generella. Men jag visste att när man träffar mycket intressanta personer som du, så vet man, man hör ju mycket med det här tekniska också, vad som finns, alltså det finns så mycket information och att man kan använda informationen rätt, så spelbolagen kan använda också det här spelansvaret på ett bättre sätt än vad de kanske gör idag. Så det är väl egentligen för oss handlar det mer att mindre människor ska bli spelberoende. Absolut. Och fler då kan kontrollera och ha kul med sitt spelande. Liksom. Men sen tänk, för det är en annan sak som jag har tänkt på för jag hör ju ofta också att ni pratar om att men det är jobbigt att se reklamen och vi vill inte liksom, man vill inte bli kontaktad när man har slutat spela. Det förstår jag absolut, att det är, att man kan åka dit igen och det är jobbigt. Men någonstans så borde ju det också vara kanske målet att kunna leva i ett samhälle där det finns spel när man har haft problem. För det vet jag
att när jag gick då i terapi och på de här A-mötena, man jobbade väldigt mycket med att alkoholen finns ju i vårt samhälle, så att vi måste kunna, ska det gå riktigt bra så måste du kunna vara, i ett sammanhang med alkohol. Det är helt... Ja, förlåt. Jag bara... Nej, och det här vet jag, som i Kanada man har gjort vissa tester. Liksom, att man, det är väl via VR nu. Att man får gå in i en kasinomiljö till exempel. Att bli utsatt för det för att kunna hantera det. Mm. Och jag kanske är helt ute och cyklar nu. Men jag bara tänker att för början när min pappa blev nykter. Då var det så här, då kan vi inte dricka något mer. Nu är det inga fester, nu får vi liksom... dricka Ramlösa allihopa. Men då var det ju liksom väldigt, väldigt tydligt så här, nej, ni har ändrat era liv hela livet, så att nu måste liksom försöka kunna leva tillsammans fast det här problemet finns. Det är ganska, du har en stor poäng i det där, att man ska kunna leva med det. Jag tänkte mycket så också. Jag har alltid spelat fotboll och varit intresserad så här, sen jag var typ 5 år. Och när man tittar på fotbollsmatch på tv, då är det ju en i stort sett uteslutande spelreklam mellan typ halvlek och så. Och jag fortsatte från, eller jag har aldrig slutat titta på fotbollen. Dels på grund av att jag vill lära mig att kunna ta emot reklam, men också för att jag har i stort sett mest spelat på sportsbetting liksom, och främst fotboll. Och kunna se matcherna utan att det går igång. Just, ja, precis. Det men det är skillnad på att leva i ett samhälle där det finns spel och att bli direkt utsatt typ skjuten på sig. Det här, de ringer upp och man säger att jag har slutat, men kom igen nu. Ja, nej, men det ska de kraven kan man inte ställa på en beroende. Nej. Nej, ja, nej. Men du har absolut en poäng. Men jag tänker det man uppnår. För det är ju svårt också med... Ja, men det är ju så himla mycket reklam och kommunikation i vårt samhälle. I alla kanaler, på alla sätt och vis. Inte bara som handlar om spel, utan vilket budskap det än är. Och det är ju lätt att så här, ja, men bara för att man är avstängd i ett system så kan du liksom din adress eller ditt telefonnummer dyka upp i något annat sammanhang och så blir du kontaktad. Så att risken är ju, det kommer ju aldrig gå liksom, tänker jag, att bara stänga bort det helt och hållet från... Nej. Men det handlar ju liksom att hur man riktar den här informationen man har, för de har ju information om varenda användare, varenda person som har skjutit in och spelat. De vet ju vem de är, de vet om personer, de vet de som också har spelat på ett onormalt sätt kontra då, kanske tidigare beteenden de har gjort. Och man ser att det är något destruktivt som har hänt. Ja då, under den här resan nu, under de här månaderna jag har varit spelfri, så har jag spelat främst på ett spelbolag ganska mycket för att jag har sparat mig från andra. Och som man har varit med i den här podden också nu då, har man ju varit med om att de har ringt mig, och de har ringt mig flera gånger. Och jag har redan sagt till dem för mig att jag har haft problem med spel. Och det finns ju till och med i ett av våra avsnitt, jag vet inte vilket nummer det är, där jag spelar in detta. Men de har ju fortsatt, och nu faktiskt häromdagen fick jag hem ett brev från samma spelbolag med en bonus. Och det är så att de vet ju om att jag har, för jag har ju sagt det, i så fall kommunicerar de inte med varandra, eller så är det någonting som inte fungerar helt enkelt. Och den informationen som de har om mig, ja, det är samma bolag. Så det är inte så att det är olika. Nej, men det ska ju inte förekomma. Nej, exakt. Och där är ju väldigt viktigt att man... där blir ju, som Daniel säger, att man blir skjuten på. För det här blir ju direkt skjuten på av att det är exakt samma spelbolag. Och istället för att använda den kunskapen de har redan om varje person, så kan man i så fall hjälpa dem. Liksom, när man då spelar som mest destruktiva beteendet har ändrats, att... ringa upp och vad du säger, nu säger att du spelar väldigt mycket annorlunda än du tidigare. Och det är så det ska fungera så, när det fungerar. Så ska det ju fungera, men det, så är ju inte sanningen. Nej, och det är absolut inte det jag menar, liksom, att man ska fortsätta att bearbeta er som kunder. Men jag tänkte bara mer så här, när jag reflekterade över i tillfrisknande, så måste väl målet ändå kunna vara att kunna möta spel. Ja, absolut. Eller samma människor som man spelar fotboll med eller något annat har sin spel, de spelar tips ihop, att de, man, det är inte så att de bara, oh, nej, det här kan vi inte prata om bara för att han har spelproblem, utan det är klart att de ska göra det. Det blir liksom ohållbart, tror jag, till slut. Ja, absolut, och samma människor som kan spela lagom, de ska kunna sitta och spela bredvid mig utan att jag bryr mig inte om det liksom. Då folk får göra vad de vill. Men det är ju inte alla som klarar det. Nej, och speciellt inte i början kan jag tänka mig liksom, då är man ju väl ännu mer känslig, eller liksom känsligare än när man har levt några år utan spel. Det är klart att då är det kanske lättare om man har hittat annat att ersätta liksom, sin
sin tid med. Nu måste vi sluta. Ja. Okay. Förlåt. Party pooper. Ja, verkligen. Nej, men faktiskt, tiden springer iväg. Så är det. Ja. Vad, om du tittar lite framåt här, händer det något spännande framöver för din del? Ja, alltså jag har ju massa bollar som jag har satt i gång i rullning i spel. Jag är ju alltid så här, jag är väldigt snabb och otålig. Så att det, jag har väldigt lätt för att bara, ja det gör vi och det gör vi. Men, nej men det, så att det finns ju mycket vi kan göra inom spel när vi nu håller på att bygga upp oss. Men, nej men det viktigaste framöver, det är ju det kanske... att få ny lagstiftning på plats. Mm. Om man ser det som det stora, rejäla så. Mm. Bra. Så. Och så sista, vad har du att rekommendera i livet? Det är en sån slutfråga. Det kan vara vad som helst, det behöver inte handla om spel. Alltså jag gillar ju inte att ge råd och rekommendera. Om det inte är verkligen så där att man vill veta. Okay. Men jag kan ju bara säga vad jag själv har för motton i livet. Som jag alltid påminner mig om. Mm. Och det ena det är att du är din egen lyckasmed. Mm. Alltså det är, du är ansvarig för ditt eget liv och se till att det blir så bra som möjligt. Och det kan ju vara väldigt svårt, men då kan du faktiskt ta hjälp. Mm. Och det är någonting som jag jobbar med. Att be om hjälp. Och vända sig till de människorna man är runt sig. Men jag tror att det där lärde jag mig också under min uppväxt. Att det spelar... Även om din pappa har problem så kan du få ett bra liv. Mm. Men det är upp till dig. Mm. Det är ingen som kanske ser dig om du inte själv tar tag i det. Mm. Och ber om hjälp. Så vara din lyckasmed. Ja, du är din egen lyckasmed. Och så sätt mål, måste jag få säga också. Det tycker jag... Okej, det är bra. Det kan vara mål för dagen. Jag ska inte spela idag. Men mål är häftigt. För sätter du mål, då händer det grejer. Ja. Underbart. Tusen tack för att du kom förbi. Det var supertrevligt. Ja. Tack, jättekul att vara här. Snyggt. Tack.